vänder runt så här. Tänkte du filma? Ja. Ja, just det. Då drar vi en filma så här. Och en till. Aha. Här har du utsikten där. Ja, precis. Upp och ner. Åh gud, det här var kul. Det här är en lazy 8 som jag gör nu då. Det är en 8 nere på. Ja. Det där är mjukare man över. Ja. Det var tufft. 3 loopningar på första flygturen. Ja, det var här. Och gud, det känns skönt i magen. Ja, tittar du på mätaren uppe till vänster nu, då står den markören på nästan vid 4G. Ja, det är 4G, det är jag. Det räknar 4 gånger så mycket som vanligt. Ja. Och jäklar. Nästan 400 kilo. Nej. Ja. Det känns att man har elefanten i knät. Liksom. Ja. Det är bara härligt. De andra